Uppgift 17. Ett närmevärde till log av 50 är 1,7. Bestäm med hjälp av detta ett närmevärde till log av 5. Ska titta. Ja, skriver vi där. 5 kan jag först säga är samma sak som 50 dividerat med 10. Och det är samma sak som 50 multiplicerat med 10 upphöjt till minus 1. Okej. Nu har vi den här nu. Den här ska vi använda nu. Så har vi log av 5 är samma sak som log av 50. Det vill säga 10 upphöjt till minus 1. Om ni tittar på logarna då. Så ser vi att när vi har produkt kan vi addera deras logaritmen. Så har vi log av 50 multiplicerar en adderar med log av 10 upphöjt till minus 1. Och den här uppe är det här nu. Kan jag använda med negativ 1 så har jag log av 50. Adderar med negativ 1 multiplicerar med log av 10. Grundläggande begrepp log av 10 är 1 när basen och det är basen är 10 här. Logaritmen av 10 med basen 10. När de är lika så blir man 1. Så har vi 1,7. Den här är minus 1. Där har vi 0,7. Närmevärde. Okej, titta på B. Jag kan ta en annan penna. Så ni blir inte trötta på det. B. Okej. Logaritmen av 2500. Så log av 2500. 2500 kan vara 50. Det blir 50. Så har vi log av 50. Och därmed log av 50. Så har vi 1,7, och därmed 1,7, så har vi 3,4.